Letstansparets sexuella relation, nu kommer allt upp till ytan. Letstans är känt för heta danssteg och heta relationer. Nu kommer profilernas sexuella relation upp till ytan igen. Under de 18 år som Letstans rullat i tv-rutan har flera kärleksrelationer bekräftats och sexrykten cirkulerat. Kanske är det inte så konstigt. Deltagarna umgås ju så tätt med varandra, även i bokstavlig bemärkelse. Något som dansaren Jasmine Takask var inne på i våras när hon pratade med Svensk Damtidning. Jag kallar det för Big Brother-syndromet. Man spenderar 4-8 timmar, ibland 14 timmar om dagen själva, och det är självklart att det kan uppstå saker. Men det tror jag är vanligt på vilken arbetsplats som helst egentligen, där man ska umgås varje dag. Men ändå har det varit skralt med bekräftade sexuella relationer, men i år ändrades det. Nu kommer allt upp till ytan igen. Letstansprofilernas sexuella relation. Ungefär ett halvår har gått sedan Pernilla gjorde ett erkännande i Wahlgrens värld som skapade rubriker Sverige över. Med ett skratt sa hon kort och gott angående sin tid i Letstans. Jag låg med två när jag var med. Både min danspartner och en konkurrent, sa Pernilla skrattandes i avsnittet. Vem den ena personen var är inte så svårt att lista ut. Alla vet ju att Pernilla dansade med Tobias Bader, som vid tillfället var 26 år. Identiteten på den andra sexpartnern bekräftades kort därpå när Pernilla gästade dottern Biancas talkshow. Det var modellen och tillika Letstans-konkurrenten Marcus Schenkenberg som Pernilla tumlade runt i sänghalmen med. Ja, Pernillas relationer med männen slog ner som en bomb, och nu kommer allt på tal igen. Wahlgren och världskändisen haft sex med samma person. Det är sajten Nyheter 24 som sätter nytt ljus på Pernillas sexuella eskapader under Letstans. Den som vet sin Marcus vet ju att han även kopplats ihop med en annan kändiskvinna, Pamela Andersson. Något som Pernilla själv var inne på när hon gästade Bianca. Ja, då är man ju bukis med Pamela Andersson. I sin nya artikel konstaterar Nyheter 24. Utöver att hunkmackan och Pernilla delade en trevlig stund tillsammans så insåg Pernilla sedan att hon just nu blivit bukis med en av världens kändaste människor.